God morgon från Paretodesken tisdagen den 11 maj. Det var röda börser igår på Wall Street. S&P för handel stängde på minus 1%, Nasdaq minus 2,6% och Dow minus 0,1%. Rotationen ur growth till value fortsatte och vi såg pressade tech-aktier igår. Tesla handlades ner 6%, Facebook backade 4%, Amazon 3% och Google stängde på minus 2%. Idag får vi en del rapporter här i Sverige, bland annat från Azelio, Sweco och Qliro. Och annars så börjar rapportsäsongen klinga av. Vi har ju kort vecka den här veckan, så det blir nog lite lugnare på den fronten. Vi fick annonserat att Evolutions grundare Fredrik Österberg och Jens von Barr säljer 4,2 miljoner aktier i bolaget och posten är värd 6,6 miljarder kronor om man ser till gårdagens stängningskurs. Marlon, hur oroande är det här att de säljer så pass stor del? Det är ändå 13% av deras innehav. Ja, nej men aktien är upp 7-200% sedan IPO. Gjort en fantastisk resa. Säljer en 12-13% av sitt innehav, så det är väl inget jättenews så tycker väl jag. Jag menar, jag vet att det finns väldigt mycket amerikanska investerare som vill in och det är ett sätt att komma in på. Jag ser väl inte något sånt. Det finns andra som vill köpa uppenbarligen. Ja, nej, men det jag hör är att väldigt intresse från framförallt amerikanska investerare. Nej, det finns köpare också. Mm. Och någon som däremot har köpt aktier, det är Stillfronts ordförande som köper aktier för 7,5 miljoner kronor. Och Marlon, du släpper idag en uppdatering av Stillfront efter rapporten. Om vi börjar med rapporten, hur tycker du den var? Ja, men Q1-rapporten den var solid. Kom in lite bättre än väntat. Man växer 91% year over year. Mesta är såklart förvärvad tillväxt. Man har någon gång tillväxt på 9,5%. Man får upp adjusted ebit-marginalen här i Q1 till 33%. Och det är trots att man trycker på väldigt mycket user acquisition spend här i kvartalet. Men det vägs upp då av hög andel ad revenue som har kommit upp till 50% av sales. 80% i Q4 2020. Och det är precis 100% i marginal på det, så reagerar i marginalhöjande och lyfter marginalen. Så det här med rapporten i sig var solid, tycker jag. Det var inget konstigt egentligen där. Förra året så hade vi ju en covid-19 boost. Hur ser det här kvartalet ut då, utan den effekten? Ja, nu pratar om Q2 här och jag menar Q2 21 här, det är starka komps. Man guidar för negativ organisk tillväxt här i andra kvartalet. Vi räknar med att det kommer komma in negativ two digits, minus 15% eller någonting här i Q2. Men det här låg också i förväntansbilden innan rapporten, så det är inget nyheter så. Sen så däremot så pratar man också om att det kommer vara relativt positiv organisk tillväxt först kanske slutet av Q3. Det är också lite halvtuffa komps i juli och augusti. Så vi räknar att man kommer tillbaka i negativ organisk tillväxt kanske någonstans i september, alltså slutet av Q3. Och man ser en stark tillväxt då, från Q4 underliggande. Sen har vi lite uppdateringar från Apple. Changes i DFA här nyligen i Clive. Så det är lite frågetecken här kortsiktigt som är lite orosmoment för den organiska tillväxten. Och är det därför som aktien har backat? För den har ju backat rätt kraftigt senaste tiden. Är det en av anledningarna? Ja, men det tror jag. Jag tror nu har vi ett och ett kvartal här av negativ organisk tillväxt. Man kanske inte riktigt orkar vänta den. Samtidigt så har vi lite tech och ränteoro. Medan Stillfront är rätt mycket ett förvärvsbolag. Och då är man också lite ett lågräntecase. Så ja, i den mixen tror jag att liksom folk kanske tar det säkert för osäkert och har ett litet säljflöde på det. Men liksom, det långsiktiga caset i Stillfront är intakt. De har ju sina targets för 2023. Man arbetar väldigt noggrant och hårt efter de målen. Men lite kortsiktig uncertainty fine, men det långsiktiga caset i Stillfront är intakt.
Därför upprepar vi också köp 150 kr per aktie. Ta ner lite target price då, från 126. Så långsiktigt är det positivt, men i lite kortare perspektivet så kan det vara lite stökigt och det är därför du justerar ner riktkursen då? Lite så kan man sammanfatta det. Så är det. Alltså, återigen, man jobbar hårt för sina 23-taget. Man har en kraftig UAC-spend här i relation till net sales. Det är lite new revenue mix från förvärv och så. Men kortsiktigt lite frågetecken eller framförallt oro. Hur saker och ting slår, men långsiktiga caset är intakt. Tack så jättemycket, Malon. Tack. Och på Pareto har vi även pratat Jetpack där vi upprepar köp. Höjer kursen till 110 från 105. Nobina har vi släppt en rapport på. Vi har inte haft täckning på den aktien på ett tag, så nu släpper vi en uppdaterad rapport och vi har då släppt det med en köprekommendation och en riktkurs på 100 kronor aktien. Ganska högt om man ser till marknaden. Vi släpper också en uppdatering av Stendörren som vi tar ner till behåll från tidigare köp. Och det var väl ungefär det jag hade att bjuda på idag. Ni får ha en riktigt trevlig tisdag.